Det vi ska prata om idag, det är det här som står på tavlan här. Vi ska ge lite återkoppling på, inlämning nummer ett. Vi ska prata om inlämning nummer två, som är nästa inlämning vi ska göra, till nu på fredag. Och sen är kanske huvudnumret idag att prata om relationsmodellen och hur man översätter de här e-diagrammen som ni har ritat till relationsmodellen. Det kommer ni att göra sen i inlämningsuppgift 3. Men jag ska börja med att prata om inlämning 1 nu, som vi har fått in ett antal, och lite saker som man måste tänka på där. Det första när man ritar ett e-diagram. Vi har ju tittat på det här tidigare, att tabeller, det vanligaste sättet att jobba med databas är att man har en databashanterare som lagrar data i tabeller. Och man har kolumner och rader. Och vi kan till exempel ha en tabell över medlemmarna i en idrottsgrupp. Den kan heta medlemmar. Och vi kanske har en kolumn nummer som är nyckel. Vi har ett namn. Och vi har ett telefonnummer. Så. Nummer 2, Stina. 28, 26, 77. Nummer 4, Lotta. 17, 45, 90. Nummer 1, Olle, 26, 00, 88, till exempel. Det som kanske är speciellt för de tabeller som vi har i relationsdatabaser, det är att raderna har ingen speciell ordning. Ingen definierad. Det är klart att skriver man ut dem så kommer de i någon viss ordning, men det kan mycket väl bli så att det kommer en annan ordning nästa gång man skriver ut. Så att man kan aldrig egentligen prata om rad nummer 1 eller rad nummer 2 eller något sånt. Utan för att ange en rad så måste man ange något data som finns på raden. Man kan till exempel säga raden där namnet är Olle. Nu kan det finnas flera som heter Olle, men har man en nyckel, ja, då kan man ju säga raden med nummer lika med 1. Och om inte annat så kommer alla kolumnerna tillsammans att vara unika. Så att vi kan inte ha några dubbletter här. För då skulle det inte finnas något sätt att... Inga dubbletter, skriver. Då skulle det inte finnas något sätt att skilja de två dubblettraderna åt. Raderna kallas ibland för tupler. Det känner du kanske igen från matematiken. I det här fallet en tretuppel med 3 värden som sitter ihop. Kolumnerna kallar vi ibland för attribut. Alltså som attributen i en modell. Att det är en egenskap på en medlem, kan man säga så. Och själva tabellen kallar vi också för en relation. Det vill säga, relationen i en relationsdatabas, det är själva tabellerna. Det är inte någon sorts kopplingar mellan tabellerna eller något sånt. Och vi har ju sagt förut det här med att det här är schemat med vilka tabeller som finns och vad kolumnerna heter och vad de har för datatyper. Och sen så har vi här nere då de data vi har lagt in, ja, det är det som är data till databasen. Det skiljer på schema och data. Schema beskriver vilka data som kan finnas i databasen. Och data till de data som just nu finns i databasen. Det här nummer här är en nyckel. Alltså något som är garanterat att det inte finns samma värde på 2 rader. Så att man alltid kan identifiera en rad med hjälp av nyckeln. Det kan vara en enkel nyckel som på det här viset. Men man kan också ha sammansatta nycklar. Säg att vi har en tabell med personer och så har vi födelsedatum och de 4 siffrorna i personnumret. De 2 tillsammans blir unikt då.
men det räcker inte med en av. Då har vi en sammansatt nyckel. Vi kan också ha flera olika nycklar. Till exempel det där med IP-adress på servrarna och så lägger man på ett extra nummer. Då är det ju två olika nycklar. Då kan man kalla dem för kandidatnycklar. Och så väljer man en till det som man kallar primärnyckel. Man vill inte ha flera värden i samma ruta. Det kan ju hända att det faktiskt går att lägga in, säg att man har två telefonnummer. Att jag skriver 26088 och sen komma och ett telefonnummer till, om det är textfält. Men man vill jobba med det vi kallar enkla och atomära värden i rutorna i tabellen. Enkla värden betyder att det bara är ett värde, inte två, tre, fyra telefonnummer. Och att de är atomära, atom betyder ju odelbar. Och vi går inte in och tittar på enskilda delar av värdet. Sen förstås när man jobbar med det här i praktiken så kan man göra det ändå. Man kan liksom titta på alla telefonnummer som innehåller en nolla och sånt. Men i åtminstone den teoretiska relationsmodellen som vi försöker följa här, så är värdena atomära. Så att nummer fyra här, eller namnet Lotta, det är inte så att namnet Lotta är längre och krångligare än fyra eller någonting sånt, utan vi ser det som atomära värden. Man kan också ha någonting som kallas nullvärden. Det är helt enkelt tomma rutor. Om jag suddar ut Lottas telefonnummer här och så skriver jag null. Inte noll utan null. Det betyder då att rutan är tom. Det finns inget värde där. Ibland säger man nullvärden, men egentligen så betyder det att värdet saknas. Det kan då betyda att Lotta inte har något telefonnummer. Nullvärden kan betyda att Lotta inte har någon telefon. Det kan betyda att Lotta har en telefon, men vi vet inte vilket nummer hon har. Och det kan betyda att andra saker också. Till exempel att Lottas telefonnummer är hemligt. Eller, ja, så. Men det enda vi vet är att det finns i alla fall inte med i databasen. Om vi tittar nu på lite olika sorters nycklar som finns här. Så är det så här att vi kan ha flera olika nycklar. Och en kandidatnyckel, det är en av nycklarna. Så IP-adressen är en kandidatnyckel till servern. Och det här extra numret som vi skapar är också en kandidatnyckel. Vi väljer en av nycklarna som primärnyckel, den som man i första hand använder. Och de andra kandidatnycklarna som inte blev primärnyckel, ja, de är ju alternativnycklar. Och alla de här nycklarna kan vara enkla eller sammansatta av flera kolumner. Enkla och sammansatta nycklar. Sen finns det en term också som heter supernyckel. Den är inte extra unik eller sånt, utan vad det betyder att det är att, ja, om vi till exempel tar nummer och namn tillsammans, är det unikt? Nummer och namn tillsammans. Kan vi ha dubbletter på nummer och namn? Kan vi ha någon mer som heter nummer ett, Olle? Nej, det kan vi inte, för redan nummer är unikt. Så att ha med namnet är egentligen onödigt. Det är redan en nyckel bara att ha nummer. Men en supernyckel, det är någonting som är unikt. Är unik, men
inte nödvändigtvis minimal. Om jag tar bort namn så att jag bara har nummer, eller vad jag nu behöver ha för att det ska bli unikt, kanske födelsedatum plus de fyra siffrorna, ja, då får jag en kandidatnyckel. Så kandidatnyckeln är unik och minimal. Det vill säga att det går inte att ta bort några kolumner ur kandidatnyckeln och om den ska fortsätta vara unik. Du där, men inte nödvändigtvis minimal, precis. Inte nödvändigtvis minimal. För att nummer och namn tillsammans, de var ju, det är ju unikt. Jag kan inte ha två stycken nummer två Stina och sen en nummer två Stina till här nere. Om jag tar bort nummer eller tar bort namn så att det är bara nummer kvar. Ja, det är fortfarande en supernyckel. För vad den säger är liksom, bara supernyckel måste vara unik. Men nu blir det dessutom en kandidatnyckel för att den är minimal. Jag kan inte ta bort någonting mer och den ska fortfarande vara unik. Kan man ha till exempel bilder som du också kan behöva? Och man kan ha, vad sa du, bilder i tabellen? Ja. Ja. Jag tänkte att det är så fingeravtryck eller vad det är. Ja, det går att ha alla möjliga data i databaser. Vi kommer i den här kursen inte att titta så mycket på det, utan det kommer, nästan allting vi tittar på kommer att vara enkla tal och textsträngar. Men det går att lagra fingeravtryck. Men då blir det ju väldigt mycket jobbigare att söka. Ska jag liksom söka efter telefonnummer 282677? Jättelätt. Jag kan söka efter telefonnummer som börjar på 28. Och jag kan göra liknande saker, men ska jag söka efter fingeravtryck som matchar det här andra fingeravtrycket, då blir det förstås svårare. Okej. Sen om man bara säger, vad menar man då för någonting? Ja, för det mesta så brukar man mena kandidatnyckel. Jag skriver ungefär lika med kandidatnyckel. I betydelsen att om jag säger att nummer är nyckeln här, ja, då brukar man ju mena då att den ensam är unik. Så den är en kan, alltså den kolumnen i sig är unik, så den är kandidatnyckel. Sen finns det något som heter främmande nyckel också. Och för att förklara vad det är så behöver vi en tabell till. För främmande nycklar använder man för att koppla ihop tabellen. Jag skapar en tabell här nere som heter sektioner. Som anger idrottsklubbens olika sektioner som håller på med olika sporter. Och så kan vi säga att det finns en sektionskod, till exempel A. Det finns ett namn på sektionen. Och det finns en ledare, den som leder sektionen. Och då kan det vara så att A är bowlingsektionen. Så koden är A och namnet är bowling. Ledaren A. Jag skriver 4 här. För att det är Lotta som är ledare. Och sen kan vi ha en B-sektion. Volleyboll kanske. Och vem är ledaren för det? Jo, det är nummer 2, det vill säga Stina. Och det där är en koppling mellan tabellerna. Jag får alltså, när jag ser nummer 4 här, då får jag gå till medlemstabellen och slå upp vem det är. Så att ledare här är kopplat till medlemmarna. Det där kallar vi för främmande nyckel för att den refererar till nyckeln i en annan tabell. Och det ska alltid vara till nyckeln, det ska inte vara till exempel till namn, för att om man säger att det är Olle som är ledare och sen finns det två olika Olle. Ja, vem var det då som var ledare? Utan man ska alltid referera till nyckeln i tabellen.
eller till i för, normalt primärnyckel, för att man har valt primärnyckel för att den ska användas i första hand. Men det går att referera till en alternativ nyckel, men normalt är primärnyckel på det här viset. Och främmande nyckel kallar man också för referensattribut. För det är ett attribut som refererar till en annan tabell. För att visa det här med sammansatta nycklar så kan vi titta på om vi ska ha en tabell med vilka medlemmar som deltar i vilken sektion. Så jag gör en deltar-tabell. Och vad ska den ha? Den ska ha två kolumner. En som anger medlem och en kolumn som anger sektion. Och då kan det till exempel vara så, nu får jag flytta runt lite här, tuppen står här. Det kan vara så att nummer två, Stina, deltar i bowlingsektionen. Det kan vara så att nummer två, Stina, deltar i volleybollsektionen. Och det kan vara så att nummer ett, Olle, deltar i också bowlingsektionen. Nej, fel. Volleybollsektionen. Bowlingsektionen och volleybollsektionen. På det här viset. Och då ser ni att ja, vad gör man som nyckel i den? Vad är nyckel i den tabellen? Båda två tillsammans. För att det räcker inte med medlem, här har vi dubletter. Det räcker inte med sektion, här har vi dubletter. För att det här är ju ett sånt här många till många samband mellan medlemmar och sektion. Så att här måste vi ha en sammansatt nyckel bestående av medlem och sektion. Och de är ju dessutom främmande nycklar eller referensattribut. Medlem går förstås till nummer i medlemstabellen. Och sektion går till sektionskoden här i sektionstabellen. Och jag ska ta och stryka under kod här för att det var unikt. Och det kan ju också, förmodligen är det väl så att vi inte har två olika bowlingsektioner i samma klubb. Och skulle vi ha det så skulle vi kanske kalla den ena för fritidsbowling och den andra för elitbowling eller någonting sånt. Så att namn är förmodligen också unikt. Men skilj på den här sammansatta nyckeln och de här två alternativnycklarna. I bägge fallen stryker vi under två kolumner. Men här så är det ju var och en för sig som är unik. Där måste man ha bägge tillsammans. Okej. Låt oss då gå vidare med den här översättningen. Vi ska ju översätta ER-diagram till tabeller. Om man börjar med att beskriva sin databas med ER-diagram så finns det inte, i alla fall inte, några mainstream databashanterare som man kan stoppa in ER-diagrammen direkt i. Utan vi behöver göra en översättning. Oftast till tabeller, i och med att det är tabeller som är den vanliga typen av databaser. Men det kan vara till något annat också. Det kan vara till exempel en objektorienterad datamodell. Det ska vi göra. Men först ska jag söka. Thank you.
Det finns, kan man säga, en ganska enkel algoritm eller kodbok för precis hur man gör i översättning. Och det första... Jag skriver kodbok. IR till relationen. Och det första är att vanliga entitetstyper. Om man har en vanlig entitetstyp, det är inte en svag entitetstyp eller något sånt. Översätts till en vanlig tabell. Och de vanliga attributen. Blir en kolumn i den tabellen. Till exempel. Oh, det är knappt man behöver göra något exempel på det. Men vi tänker oss att vi har entitetstypen person. Nummer. Namn och... telefon, och det blir ju precis som den här medlemstabellen vi såg i exemplet. Översätt det till en tabell med kolumnerna nummer, som fortfarande är en nyckel, precis som där. Namn och telefon. Nummer 7, Lotta, 1440 telefonen, också. En sak som man kan lägga till här, det är, fanns det ingen nyckel? Vad gör man då för oss? Då skapar man en nyckel. Så om vi hade till exempel monster, och monster har namn, men det finns många monster som heter Grodan, många monster som heter Björn, med diverse egenskaper som styrka, till exempel. Och då får vi hitta på ett ID-nummer eller någon form av nummer för varje monster. Så vi kan ju inte ha bara namn och styrka. För att då skulle ju Björnen Björn med styrkan 7 och Björnen Björn med styrkan 7. Det skulle logiskt sett bli samma rad. Utan då får vi hitta på ett ID-nummer av något slag. Nummer. Namn, styrka. Och då kan vi ha nummer 7, eller låt oss säga nummer 3, Björn med styrkan 7. Och nummer 4, Björn med styrkan 7. Numret är bara till för att kunna skilja dem åt och kunna referera till en av de här björnarna. Nästa steg är ett till många sambandstyper. Hur gör man en sambandstyp? Att, till exempel om det var så att personerna här, samma personer som vi hade förut, med samma nummer, namn och telefon. De äger bilar. Och bilarna har bara en enda egenskap, nämligen registreringsnummer som är på riktigt. Ja, på riktigt kanske de har en massa andra egenskaper också, men jag kan bara rita registreringsnummer. Varje person kan äga hur många bilar? Ja, förmodligen till ett gäng, så jag skriver många nu. Och varje bil ägs av, för att det ska stämma med exemplet, en enda person. Hur gör man det där sambandet? Ja, persontabellen har vi översatt en gång redan här. Men biltabellen nu kommer att bli en väldigt enkel tabell. Det var ju faktiskt bara ett enda
registreringsnummer här som blir den enda kolumnen. Och den kanske heter ABC002XYZ333. Så att vi har ett par bilar. Och för att ange vem som äger varje bil, för att det står här. Varje bil ägs av en person. Eller ingen person, för att det står inget om fullständigt deltagande. Så då lägger jag till, helt enkelt till en kolumn till här med vem som äger. Jag skriver ägare. Och så skriver jag nummer 7. Lotta äger den här bilen. Och eftersom man kan ha bilar som inte har någon ägare. Ja, då kan det vara så att nästa bil här, där står det noll. Där är det ingen ägare. Alternativt att vi inte vet vem som äger bilen. Alternativt att det är hemligt vem som äger bilen. Alternativt att bilen ägs av ett företag och inte en person. Så då ska den inte vara med här. Alla de där värdena kan betyda nu. Och det här var då ett referensattribut. Vit. Så ett ensambandstype blir ett referensattribut, även kallat främmande nyckel. Och kom du ihåg att stoppa det i rätt tabell. Gör ni fel, låt mig rita med den här blå pennan här. Gör man fel och skriver på det här viset, att i persontabellen så lägger jag till vilken bil man äger. Ja, det funkar för Lottas bil ABC002. Och har jag en massa andra personer så får de ju noll där, för de äger ingen bil. Men, vad händer när Lotta köper en bil till? Ja. Då måste jag försöka knöla in ett värde till här. Och göra någon form av lista. Och vi sa ju från början att det ska inte vara några listor i de här rutorna. Det ska vara enkla atomära värden. Så att det här är fel. Och jag kan ju nämna också att ett av de här läser man betygskriterierna för kursen. Vad man ska kunna för att bli godkänd på kursen. Så en av de sakerna man ska kunna göra är att göra precis det här. För grundläggande databasdesign, att göra tabellerna på rätt sätt, till exempel åt vilket håll referensattributen ska gå. Det är en väldigt viktig sak för databaser. När man väl har skapat dem så kan de finnas kvar väldigt länge. De kan finnas kvar i årtionden. Och har man gjort någon sån här dum design på det här viset, så kommer det där att vara kvar och ställa till krångel i de här årtiondena. Så får man inte göra. Och därför är det väldigt viktigt att man kan grundläggande databasdesign. Och det är ett krav för att bli godkänd på kursen som tentan när man ska göra en sån här översättning. Mm. Okej. Okay. Men hur ofta tabellerna håller sig? Alltså det är typ, hur ofta behöver man skriva om hela, göra allting alltså, för en bra tabell? Vad sa du? Hur ofta? Behöver man till exempel vad att göra nytt från scratch, vad är en databas? Man kan ju ändra, man kan ju göra alter table som vi kanske har sett, till exempel för att lägga till kolumner. Men i praktiken så är det ofta väldigt krångligt. Men jag tänkte att om man vill göra om allting från början. Mm. Hur ofta behöver man göra det? Bara för att det ska bli lite fräschare och sen ordentligt samtidigt. Alltså det beror ju på sig att vi tar en databas som Dardock med alla registrerade betyg. Nu vet jag inte hur länge, vi fick ju ett nytt Dardock-system för ett tag sedan. Nu vet inte jag om de faktiskt ändrade databasen. Om databasen är samma som har funnits i, jag vet inte hur många år. Mm. Det är ett ganska stort projekt att skapa en ny Dardock-databas. Man måste göra en ny programvara som kopplar upp till. Man måste överföra alla gamla resultat och sånt där. Så att det är ingenting som man vill göra i första taget. Och nu vet jag inte just Lars hur länge den har funnits. Jag kan mycket väl tänka mig att den har funnits i ett antal årtionden.
Hade det varit fel då, som till exempel att man har gjort så att varje student bara kan läsa en kurs, det skulle bli jättekrångligt. Och ställt till en massa besvär. Var det svårt på frågan? Precis. Okej, då tar vi rast till kvart över.